Jeg læste i avisen om vores hund. Jeg har ikke hørt musik i mange, mange år, men så blev der nævnt nogle inspirationskilder for Beefheart og den der Lou Reed. Det lød godt, ikke? Så tænkte jeg, nu vil jeg høre det, og det har jeg fået tilfredsstillet. Jeg kunne tydeligt høre inspiration fra begge dele, og det var fed musik. Det er godt. Sitter sidan om varandra just för tillfället här. Kan ni illustrera? Det dåliga 70-talet och det glada 50-talet. Sida vid sida. Två flaskor sprit. Tre slipsar och en fluga. Det verkar vara allt han har i resväskan. Första var det otroligt att spela där då. Det var gick jättebra att spela och jag var så glad och ville verkligen fira och förtydliga det. Och det snabbare man inte kunde packa ihop allt och snabbare man till barorna. Efter att senast har blivit sedd med två flaskor vodka och en sån apfel tetrapack nedstoppad i byxan. Så står han rakt upp och ner så. Det är sista någon berättat för mig. Så kommer någon så här. Nu har Jonas blivit medvetslös när han stått rakt upp så här. Sen så bara ramlat framlängs. Ständigt med en cigarett i munnen. Så var på cigaretten fortfarande är tänd. Så den ligger och brinner. Och bränner in ett märke i pannan på honom. Jag tyckte det ändå. Det var ingen som var riktigt samma fartiga humör som jag. Vilket gjorde att jag var tvungen att liksom kompensera det och liksom ta en extra emellan alla som jag ville skåla. Och sen slutade idag, det vet ju inte jag hur det slutade. Liksom. Och sen vaknar han då helt ensam i det här sjukdeltet nästa morgon, ligger som en gröna sängar med hjärnor. Man hörde det här temat till tv-serien MASH. Det var som militärtält som jag lade. Man hörde nästan som en helikopter. Alltså. Och så kom det fram en dansk och sa: "Nå, är det bättre nu?" Ja.
ha kaffe? Jag har ingen kaffe. Nej. Ja, men då hoppar vi över. Här har vi en äkta valin. En äkta Ove valin. Målning. Jag vet ju alla vem det är. Lite... galen. Nej, det var fel. Här fick jag från grannarna. Skulle ni vilja vara snäll och sänka volymen på musiken? Det hörs. En av dina grannar. Det fick jag i lådan. Så är de här. För de inte ringer på ordna här. Det hörs. Ja. Inte så mycket. Ja, där ligger jag och tar en liten eftermiddagslur. Där är Jonas, ja. Och Daniel tror jag är i bakgrunden. De är någonstans. Och där är vi i bussen. Ja, någonstans mellan... Det har jag ingen aning om. Och där är, just det, farbror Ove igen. Vi gick oss som inte väntar färdig om ingenting. Vi sparar om dina ögon är färdig om ingenting. Att ta oss hos av mig och släkt dig om ingenting. Jag missar du sen med egen möjt dig om ingenting. Någonting jag känner någonting. Jag känner någonting jag känner någonting. Så! Där är han igen där med Conja på... Mats Hellqvists bröllop, ja. Det var länge sedan, ja. Check för tv, 16:e tv-framträdande, 17:e John D i Oslo, 18:e extra konsert, 19:e i Bø, 20:e Stavanger, 21:a Kristiansand, 22:a Bergen, 23:e Ålesund, 24:e Trondheim, 25:e Lillehammer, 26:e Fredrikstad, 27:e Halden, 28:e Tönsberg, 29:e Århus, 30:e Kolding, 31:a vad fan var det? Ordentligt. 1:a Köpenhamn. Sen utefter det, efter det finns en möjlighet att göra en turné, en ungdomsgårdsturné i Skåne. Extra dyra spelningar. Efter det liksom, på raken. Hur många? Alltså det här skulle bli 20 spelningar för 20 dagar.